Hallå på er mina gudar. Fortsätter här. Det känns som att shit will hit the fan här. Relativt snart. Vi sparar också gör vi givetvis. Så att vi inte får starta om 500 000 miljarder mil bort när vi dör. Om vi nu gör det någon gång, det vill säga. Ja, jag vill overwrita. Oj, lampjävel. Ja, där är du. Där är hon. So, turns out the whole city has power. They just flipped the circuit breakers. Ja, nu står vi på, jag satt den här lekrunda jävla grejen där. Jag vet inte vad fan det heter, slås på. There's no way this is gonna work. What did I tell you? Wait, so the whole mall is lit up? Let's go find out. Kolla bak först bara. Ingenting här, nej. Hon gick ju häråt, måste gjort. Snälla, gör en Last of Us 2. För i helvete. You ready to see this? Wait, I know what you're trying to do, and I'm really glad that you're not dead. I mean, I'm glad that we're back together, and I didn't mean it. All that stuff I said before I left. Fan vad det är då? I didn't mean any of it. Riley, you're such a sap. Bet you started it. Oh man. Are you ready? Totally. Jag tror det kommer bli jävligt dark det här skiten alltså. Are you kidding? Nu är snön igen. Ja, det är en bra fråga och det tycker jag vi fan ska ta reda på här, va? Jävla fittfågel. Okej, vi har en sån här nu i alla fall. Vilken jävla göre. Men undrar jag, vad fan alltså... Vi springer här då. Det här känns som att det är rätt håll eftersom det är en bit vi kutar här nu. Det brukar nämligen vara så i spel. Eller? Fan. Kom jag härifrån? Nej, det gjorde jag fan inte. Fan är det här inne då? Oof! Jag vill vara med här nu utifall det händer någonting. Säg att jag kan gå ner nu sen. Ja, bra. Fan, det här blir ju kallt som fan. Ja, det där är så jag aldrig klar. Pungen skulle krympa och dicken skulle försvinna totalt om man håller jord så här. Kattjävel. Här hoppar ju katten upp. Här låter det som att det är någonting. Kan vi göra någonting med det här? Nej. Och vi ska... Here we go. End of the line. Fuck.
ofta vi ska vi till det hit alltså för att... Nothing. Ah, det var bensinen där, ja. Så det står här exakt. Meningen är Ellis har blivit sämre. Febern är skyhög och han kunde inte behålla maten. Jag kanske gjorde ett misstag. Kanske amputationen kom för sent. När jag inte håller honom under uppsikt kan han förvandlas. Och infektionsreg... det är lite skevt översätt. Infektionsreglerna. Vi gjorde vad vi måste göra med Caulfield. Vem fan försöker jag lura? Vi mördade Larry. Ellis höll ner honom och jag sköt honom som en hund. Jag kan inte få hans skrik ur skallen. Regan, snälla du, det finns tid. Gör inte så här. Jag tror inte man... skulle man säga så, tror jag. Det känns så vint. Jag skulle skrika och svära som fan, ja. Ellis, vad har vi gjort? Tänk om jag bara skulle sticka. Om jag bara skulle fly. Förlåt mig. Här är den. Jag antar att den är tom, givetvis. Empty. Det är klart den är. Maybe I can find some. Jag antar att det är den här jäveln du kommer vara. Oj! Fitta! Åh! Bort från mig! Okej, kutta. Men vad fan jag ska göra med de här jävlarna nu? Jag har ju ingenting att attackera med. Borde jag ha det, eller? Uff! Aj, fitta! Aj, jag vet inte, det där är... Hemskt. Fan, det bara kom bara sådär. Okej, men då går vi här istället, då. Kan inte gå upp där eller? Jo, det gör jag. Oh fuck. Ja, jag har ingen jävla skott. Jag kan ändra svårighetsgraden. Jag gör fan det, ja. För annars kanske det blir för skojs skull. Det kanske inte blir lika kul annars. Så det är svårt istället. Ja, det är så då. Det hade varit det perfekt. Så nu är det hard istället för det svåraste. Det känns mer rättvist och bra. Oh, ja, där. Oh, det hade jag. Okej, bra. Fan, köper det absolut svårare. Så kanske jag aldrig får någonting och grejer. Stalkers. Den här svårighetsgraden jag önskar jag börja när jag spelar första gången jag börjar på faktiskt. Nej, ingen där. Åh, fy fan! Du, den jävla... Ah! Någon sköt. Skottlossning hörde jag. Dra åt helvete. Hur laddade jag om skiten då? Kan inte jag bara...
Okej, ja. Ofta med så många, vad fan ska jag göra egentligen? Kom ändå din jävel. Kom ändå din jävel. Jag ska ta det nu. Två stycken kuk också. Okej, pistol, jag ska ta den här jäveln. Fitta! Du, stå still den jävla kärring! Ah, kuken! Jag blir ju raped! Jag, förlåt pojkar, jag är så jävla dålig. Nu är jag så jävla dålig. Så det är helt sjukt alltså. Det är helt sjukt vad kass jag är. Jag vill bara veta vart fan jag ska, så jag kan ju inte... Ska jag döda alla fienden här, tror jag? Det blir skitsvårt för mig. Ja, jag valde ju hard. Vad fan ska jag göra? För skyller mig själv. Det är bra om jag tar den. För jag fick mycket emotion med. Det var ju riktigt jävla klockrent ärligt talat att jag fick det. Just ja. Vad är det där? Är det fienderna eller? Hitåt, här fanns det ju ingenting heller. Här har vi. Jag tror inte jag kan göra det här nu. Jag tror jag måste ta dem här först när jag ska välja. Jag ser dig, din jävel. Först ska vi... Jag tror vi kuttar tillbaka och plockar upp en till sån här jävel. Samma med den här på en snubbe. Och så länge jag körde det här. Där var någonting, vad fan är det där uppe? Jag träffar ju! Nu ska du dö! Inte, okej. Jag får köra den här taktiken helt enkelt. Men hur många är ni egentligen? Vad fan, hur ska jag klara av det här? Det här var ju helt plötsligt bara boom, fyra fiender på en gång. Jävlar, ja, jag pausar det så ska jag klara av.